12 och 78 förenkla, sådär. Vi tar a först. Här har vi x upp till 2. Så drar jag med x genom i dividerat med x upp till 2. Så drar jag med 1 genom i upp till 2. Vi har faktorisera direkt. Så har vi x. Så har vi x drar med 1 genom i. Och sen multiplicerar vi och sen byter vi platser på dem. Inverterade så har vi i multiplicerar med i. Det är upp, i upp till 2 genom. Den här kan vi faktorisera redan. Så har vi x där med 1. Det är konjugata. Konjugatregel omvänt då. X subtraherar med 1. Så har vi x multiplicerar med x subtraherar med 1. I parentes multiplicerar med i multiplicerar med i genom. I multiplicerar med x där med 1. X subtraherar med 1. Den här blir 1 och den där blir 1. Så har vi bara x i genom x där med 1. Ska vi titta på b? Så har vi a. A subtraherar med 2 i parentes. Multiplicerar med a genom a upphöjt till 2 genom i subtraherar med 4. Så har vi, eller det multiplikation, så har vi a multiplicerar med a subtraherar med b i parentes genom den här, nej med 2, inte med b. Med 2, inte med b. Med 2, och den här är kvadraten, skillnaden av 2 kvadrater, så det måste vara omvänt konjugata. Konjugatregeln, så har vi a subtraherar med 2. Och sen a subtraherar med 2. Så den här blir 1. Så har vi bara a genom a där med 2. Vi tittar på c. Vad säger c? Här är det x subtraherar med i genom x där med 2i. Dividerar med x upp till 2 genom xi. Dividerar genom x upp till 2 subtraherar med minus 4 i upp till 2. Och då kan vi konstatera att det här är x subtraherar med i genom x där med 2i. Vi kan inte göra mycket. Och sen ändrar vi. Den här är skillnaden mellan 2 kvadrater. Så har vi konjugatregeln omvänd. X där med 2i. Och sen x subtraherar med 2i. Genom. Och den här kan vi ta gemensam faktor. Så har vi x genom. I multiplicerar med x subtraherar med i. I parentes. Så om jag grupperar den här. Så får jag att den här blir 1. Och om jag grupperar den här. Så får jag den och den blir 1. Så mitt. Den som är kvar är x subtraherar med 2i genom x där. Det finns här är x kvar. Så.